Välkommen. Okej, det är sommarlöp. Ja. Allihopa. Vilka barn. Fina byxorna. Ja, för så med oss så finns det inte kontakt. Linda, titta på vackra, vackra trädgårdar. Och titta på Susanne Demones fantastiska skulptur. Har ni möjlighet att titta på dem så gör det bara helt enastående. För man kan såga fram konst med motorsåg i en stam. Mäktigt. Jag brukar normalt av... Och någon liten slagelåt också har smugit sig in. Och turnén heter Havana Summer Tour. Och kommer handla en del om sårbarhet, frigörelse och mor- och dotterrelation. Men vi börjar i en helt